Sommarkväll med Rickard Olsson är igång. Det blir soligt i hela landet. För lite spännande samtal i skymningen. Vi har något av ett deckartema idag, men det är inte det enda som förenar våra gäster. Flera av dem ville bli konstnärer, men det var bara en som lyckades. Han blev ett världsnamn. Många av våra gäster har också en speciell relation till Göteborg. En av dem har skrivit inmarschlåten till en av stadens största fotbollslag. Dessutom är flera av våra gäster gifta med varandra, och de jobbar ihop. Det gäller kvällens första par. Äkta makar i verkligheten och på film, Jakob Eklund och Marie Rickardsson! Love and marriage. Jakob och Marie, hur är läget? Bra. Ja, bra. Du ser så här sommarhärlig ut. Ja. Åh, vad härligt. Skägget menar du? Ja, eller? Precis. Ja, det är ett tecken på ledighet liksom när skägget får frodas. Jag brukar säga så här, man vet att det är sommar när bananflugorna börjar samlas under armarna. Då är det dags att duscha. Mm. Är ni likadana eller? Ja, vi kommer direkt från torpet. Ja. Så att, Och hit till Göteborg. Hit till Göteborg, här underbart. Har ni varit med om väldigt mycket, inte bara på film, eller hur? Nej, jag är ju uppväxt i stan och har ju gjort en hel del. Alltså det är ju inte bara Falk-serien som vi har gjort, utan jag har även filmat andra saker. Jag har spelat Handelsresande nu på Stadsteatern förra året. Så att, älskar du din gamla hemstad? Ja, det gör jag. Ja, det ska man säga när man är i Göteborg. Ja, men det är sant. Det är ju så också att det går några år. När man var ung och lämnade stan så kanske man aldrig ville återvända egentligen under några år. Men sen så kommer den tillbaka. Jag kan nästan täcka mig och flytta hit så småningom igen. Man kan ta killen ut ur Göteborg, men du tar aldrig Göteborg ut ur killen. Nej. Marie, du blev ju vuxen här i Göteborg, har du sagt någon gång. Du bodde här förut? Ja, jag bodde, eller jag jobbade, om jag var bra på att kasta boll så skulle jag komma till Stora Teatern. Mm, och då, där jobbade jag i 2 år. Och det var liksom, det var där jag hittade hem till teatern och där. Det var en otroligt betydelsefull tid för mig. Men det var, ni har ju båda en relation till Göteborg, men det var inte här ni träffades, eller hur? Nej. Jo. Fast jag tror ju att jag mötte dig i tvättstugan på Skanstorget. Ja, vi hade sommaren 1980 så bodde vi på samma hade ställe. Vi samma tvättstuga här i Göteborg, fast våra vägar möttes inte. Ja. Du kommer ihåg Marie, tror du? Ja, jag tror det. Men Marie, nej, det är blankt. Jag lagt men tvättstugor är också jobbiga ställen att träffas på. Liksom, så här. Det är som att stå i en hiss ihop eller något. Man vågar knappt säga hej. Liksom. Men sen var det på scenskolan när Marie gick sista året, jag gick första året. Mm. Mm. Men hur var det? Liksom, vad hände då på scenskolan? Man tänker, hon går i sista ring ungefär och du går... Ja, men det var jag som tog initiativet. Alltså. Så minns jag. Ja. Mm. Jag gick fram och så sa jag, du är min favorit, etta, sa jag till Jakob. Han gick ettan? Ja, och jag gick i trean, så jag var ju 2 år äldre. Liksom. Och vad sa du då? Du är min favorit trea? Nej, jag svarade inte. Jag kysste henne bara. Direkt? Ja, jag tror att jag var så plakat för det laget också. Va? Jag har tagit några bira för att våga närma mig överhuvudtaget. Va? Men när var det här då? Ja, vad var... Alltså vilket år? Ja, typ. Så. Typ 30 år sedan, 1984, hösten 84. Men det tog väldigt lång tid innan ni gifte er, va? 24 år. 24 år? Mm. Ja. Nej, men vi har varit långsamma på så sätt, det har varit. Ja. Och tog du initiativet då också och sa, men nu får du skärpa till och sätta ring på fingret, eller? Nej, men då var det vår son som tog initiativet för att det någonsin skulle bli av. Och då blev det av. Han tyckte att vi skulle slå till. Mm. Ja. Men då, sonen friade Jakob? Ja, faktiskt. Det var han ringde mig och sa att på tisdag har vi bokat tid i kommunhuset i Lysekil. Ja. Och mamma och jag har bestämt mamma, jag undrar, är det okej? Kommer du? Ja. Han vill inte vara en bastard längre. Nej. Men det lustiga är att ni har varit gifta längre på film än i verkligheten. Sen 1999 har ni varit gifta. Nej, men vi var inte gifta där heller. Så i början. Vi gifte oss i näst efter sista många filmen. Avsnitt. Ja. Så det hängde med lite grann. Så, ja, det var ju efter... Det var för 5 år sedan bara, tror jag. Ja. I serien. Hur som helst, det var i alla fall 16 år sedan. Vi kan ta och titta på hur allt började. Ja. Mm.
filmer, 16 år. Och nu har ni spelat in de 5 sista. 3 av dem kommer nu i sommar. Är det vemodigt att lämna karaktärerna? Ja. Alltså, ja, tala för dig. Ja, men jag brukar aldrig tycka att det är vemodigt annars, men det är ju en lång tid man har tillbringat. Det, alltså det är en relation, om vi pratar om relationer så är ju filmarbete en enda stor jätterelation egentligen. Och under 17 år då så blir det ju, så det, man har ju fått vänner för livet liksom på det. Och så är det alltid kul att ha någonting framför sig som skådespelare, att man går och tänker på det där. Och Falk har varit en sån där grej, ja men om 3 år är det på gång, eller om 2 år blir det en ny serie. Och du har ju varit sådär, ja men då måste jag komma i form, då måste jag väl träna, för det gör ju inte så stannat. Kan inte sitta som en chipspåse när man ska vara Johan Falk. Ja, du ser nu, det har jag lagt på mig direkt. Men jag tänker, när man spelar, det stormar ju liksom i äktenskapet på film och sådär. Tar ni med någonting till privatlivet sen, eller hur hanterar man, hur skiljer man det där åt? Ja, men alltså det var rätt kul att göra såna här. Helen och Johan har ju ganska, det är ganska konfliktfyllt periodvis liksom. Och då har vi blivit ganska snälla mot varandra. Vi har liksom tagit ut några såna där ordentliga grälscener. Det är familjeterapi helt enkelt. Ja, det har varit jättebra. Ja. Och sen har det ibland inte varit så enkelt heller att gå in i när de ska, de här när vi skulle gifta oss och sådana scener. Det kan alltså det kännas lite löjligt. Ja, liksom. Att det blir relation på relation, va? Det är lite taftologi nästan. I, så att det finns ju något just därför att filmandet också är så privat. Och att lägga det privata ovanpå det privata så här, kan vara lite, det är inte världens lättaste. Men jag tänker också så här, skulle Johan, eller skulle Jakob kunna vara gift med Helen Falk? Sanningsfråga. Ja. Nej, jag vet faktiskt inte. Jag har inte tänkt så långt, men... Men jag skulle inte kunna vara gift med Johan Falk i alla fall. Är det så? Ja. Nej, jag skulle inte kunna vara gift med Johan Falk. Nej. Nej. Han är alldeles för egocentrisk och alltså, driver sina egna... Mig. Ja, som en god människa. Nej, men alltså, det skulle inte gå. Ja. Men finns det lite karaktärsdrag de har gemensamt? Falk och Jakob? Johan? Ja, absolut. Absolut. Alltså temperamentet egentligen är bitvis faktiskt nära. Och sen tror jag den här sen tror jag du har haft någon alltså själva intresset av att gå in i brott. Ingen tycker det är roligare än du att sitta och spekulera i brott privat och jag sitter och gäspar liksom. Men Tete, kommer du ihåg när vi träffade senast, Marie? Jag tror att det var i söndagsöppen för kanske 12 år sedan. Ja, just det. Och jag tvingade dig till att spela tamburin, om jag inte minns fel. Ja, det stämmer. Och det var min kompis Pia Johansson som har tipsat om det. Var det det? Ja, och det där tror jag klipptes bort, va? Ja, det kan du ha gjort. Det blev kanske inte bra alls. Nej. Nej, men... Så då tänkte jag nu. Jaha. Nej. 12 år senare! Nej, det är inte sant. Nu är det dags. Nej, gör inte det. Jag har nämligen hört. Va? Du skulle aldrig sagt det, va? Jag skulle aldrig. Att Marie är en fena på tamburin. Och, vad är det för typ av musik som du kör? Nej, men herregud. Ja, alltså, anledningen till Jakob att jag spelar... Jakob sitter bara, haha, skönt att inte sitter du bakom detta? Nej. Jag förstod bara när du tog upp det innan, va? Jaha. Nu är det kört. Alltså jag var med i Frälsningsarmén som barn och då var jag med i något som heter tamburingruppen. Ja. Och då spelade jag tamburin, men sen har jag ju inte gjort det på 40 år ungefär. Förutom i en pjäs på Dramaten i våras. Just det. Kör du med eller utan skinn? Jag kan absolut inte spela utan skinn. Jag kan bara spela med. Skinn. Ja. Och bandet kör Frälsningslåten. Nej. Publiken sjunger med. Marie kör tamburin. Kom igen nu. Jag får trycka på den. Tack. Nu har du gjort det. Ja. Hur känns det? Hysteriskt. Är det så? Ja. Vad händer annars i höst för dig, Jakob? Jag har premiär 27 augusti tror jag det är, på Gellhorn Hemingway, som är en pjäs av Stig Hansén om Gellhorn som var gift med Hemingway under en 4-5 års period ungefär. Och du, Marie, ska ut med Riksteatern och spela tamburin? Jag väntar på anbudet, jag har inte fått något än. Nej. Vad ska du göra? Jag ska vara på Dramaten på stora scenen, spela med en Dostojevskis Idioten som Göteborgsbaserade Mattias Andersson ska regissera och har skrivit en bearbetning på. Då får ni hem till sommarstugan och läsa på lite text då, till i höst, antar jag. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Tack för att ni kom. Så, då får vi ta vad slutar av med lite grann sviktopp och där släpper vi fantasin riktigt lös.
Nästa gäst är en av Sveriges mest framgångsrika och produktiva konstnärer. Han har ett eget museum. Han har skrivit 50 böcker och förra året vann han Augustpriset också. Dessutom, ja, man kan faktiskt säga att han är lika känd som person som det han gör. Jag pratar naturligtvis om Lars Lerin. Paint it black här. Kan man säga att du är lite akvarellvärldens rock'n'roll kille? Ja, jag har aldrig hört det förut, men det var väl inte så dumt kanske. Ja, kan du förlika dig med det eller? Jag använder ju väldigt mycket svart faktiskt. Mm, du gör ju det. Ja. Du, hur är läget på sommaren då? Jag tänker om du gillar svart. Ja, nej, men du vet, jag lever i min egen värld. Jag bryr mig inte så mycket om vilken årstid det är faktiskt. Är det så? Så att jag tycker att det är det där med att man kan måla ljus när det är mörkt och tvärtom. Det, mm. Nej, det är inte så noga tycker jag. Men du, vi pratade med Marie och Jakob här om Göteborg. Du pluggar ju här i Göteborg. Hur är det att komma tillbaka till stan? Jo, men det var ju fint idag tycker jag. Mm. Du förstår, annars håller jag ju mest hemma. Alltså jag tycker inte så mycket om städer. Nej. Men Göteborg är ju liksom ganska skonsamt i alla fall. En skonsam stad. Men du hade rätt tufft när du pluggade här. Ja, du hade en ganska knepig relation till stan. Ja, alltså knepig relation till mig själv först och främst. Vet du, för det var den där tiden där jag var så osäker på vad jag skulle ta vägen med livet och sådär. Mm. Så jag var ju ganska hopplös här på skolan. När jag åkte ju hem och skolka och sådär. Och det var inte så lyckat. Och så skulle jag vara ut på kvällen och försöka få tag i någon också som jag skulle gifta mig med. För det var mitt största projekt när jag kom hit. Ja, till stan. Ja. För att hitta någon att gifta sig med. Ja, för det fanns ingen, tänkte jag, i Munkfors-trakten. Nej. Gick det lättare här i Göteborg? Nej, det var lika hopplöst här faktiskt. Så du fick vänta ett tag. Jag fick skicka efter en för Brasilien till slut. Ja. Och där gick det bra. Jo, hittills har det ju faktiskt fungerat. Ja. Du, min morsa, hon älskar dig. Och det är någonting du gör med tanterna, va? Som gör att de blir alldeles tokiga. De är som tonårstjejer som möter Justin Bieber. Vad är det du har som gör att du får all den här kärleken? Ja, men får inte du också det, tror du? Inte alls så mycket. Jag tror du får mer av min mamma än vad jag har fått hela mitt liv. Nej, inte riktigt. Ja, nej gud, alltså, det vet jag inte. Men det är ju roligt om man blir lite omtyckt. Det är ju inget fel. Mm. Så det får jag vara tacksam för. Men finns det någon baksida med det här kändisskapet, tycker du? Nej, det kan jag väl inte. Nej, alltså jag tycker nog att jag måste vara glad för det. Ja. Men är det klart, avundsjuka sådär som du stöter på? Jo, det kan det ju finnas. Men det är inte så noga det heller, tycker jag. Nej. Det får ju vara så. Det lider ju inte jag utav. Nej. Men jag tänker, det har gjorts en dokumentär om dig. Du har pratat väldigt öppet och vitt och brett i sommar i P1. Mm. Jätteomtyckt. Tycker du att ibland att personen Lars Lerin tar över och överskuggar konstnären Lars Lerin? Ja, alltså, du vet, det är heller inte mitt problem, tycker jag. Ja, det är det väl? Nej, men alltså, ja, men alltså, det, så pass måste vi kunna skilja på, tycker jag. Mm. Utan, nej, men alltså, jag var så himla blyg och rädd för livet förut. Mm. Och nu när jag vågar liksom vara med på såna här saker, och det, då känner jag liksom en väldigt glädje för att jag vågar göra det. Mm. Och då känner jag liksom att jag växer på det också, att jag törs saker. Och då skiter jag i om jag kommer i vägen för någon konst. Men kan du ångra att det tog så lång tid att våga? Ja, det är klart. Det är ju slöseri med livet att vara rädd för det. Mm. Och rädd för att leva, det är onödigt. Men jag hade ingen annan väg att gå då, för Nej. Jag visste ingen annan väg. Utan, så det blev en omväg, vet du. Ja. Men man får ändå vara tacksam att man någon gång hittar ut. Lars, jag gillar ju folkbildning. Och jag vill ju att folk ska se konstnären Lars Lerin mer. Och så tänkte jag att kan man kombinera det där genom att ta dina tavlor och du får berätta om dig själv genom tavlorna. Så jag bad dig välja ut 3 tavlor som säger något om dig själv. Tavlor som du själv har gjort. Ja. Vi kan ta och titta på första tavlan. Det fattar inte jag riktigt att du menar så. Men i alla fall, ja, det kan jag ju säga var ju lite fint. Den där katten där från Brasilien. Det är ju, kan ju vara lite självporträtt så som jag kände mig för rätt länge sedan. Men det där är en rädd katt. Ja, men jag var ju väldigt styrd av rädsla också. Ja. Så att det är ju en del av det hela. Jag förstår min mamma. Jag får moderskänsla när jag ser den här bilden. Om det där är du, då vill man ju bara ta hem dig. Ja, det blir lite patetiskt där. Men vi kan ta nästa bild. Det kan vi göra. Ja, det där har jag ju aldrig vågat mig på, vet, riktigt ordentligt fullt ut och på dans och där. Men det kan ju vara roligt. Men det är inte på Valand det där då? Alltså. Nej,
Det var nog på någon annanstans. Ja, men har du den här bilden? Är du på plats när du målar, eller målar du direkt i huvudet sån här gång? Nej, jag har ju ett lager. Vet du, jag samlar ju material vart jag än är och jag bläddrar och letar och så där och tar lite grann här och där. Ja. Och så har jag väl lite grann med mig kvar i huvudet också som jag tänker. Ja. Att, ja. Men såna här festligheter deltar inte du i gärna? Inte i nu, mer inte faktiskt. Nej. Och inte då heller gick det ju så bra. Nej. Det har aldrig gått bra. Lars, vi tar och tittar på tredje bilden också. Ja. Ja. Här var det färg. Där känner jag mig ju mer hemma, vet du då. För det är ju i naturen. Egentligen är ju inte det där natur. Det är ett sånt där diorama som finns på Naturhistoriska museet. Och det stoppar upp djur och sätter in dem i inför en kuliss så där. Men det tycker jag är lite utmanande att måla sånt där då, vet du. Men vad tycker du om så? Alltså jag tänker, du är en sån enorm naturmänniska. Uppstoppade djur och sånt. Vad känner du inför det? Nej, det är väl inte så trevligt på det sättet. Men det är ju ändå, det är intressant tycker jag. Mm. Så jag brukar alltid gå på sådana museer och titta vad jag hittar och så. Du, jag tänkte du skulle få sällskap här i soffan. För jag anade att du inte skulle svara sådär jättebra på varför du har blivit så känd framförallt hos kvinnorna. Så jag tog hit en expert på området. Han heter Per Schlingman. Hej Per. Hej. Du, varför tror du Lars går igenom i bruset så som han gör? Först så uppfyller du det viktigaste. Du är bara en fantastisk konstnär och väldigt brett uppskattad. Men sen är ju du också en personlighet och väldigt öppen. Och jag tror att det är just det som händer just nu. Att det här är liksom personligheternas årtionde. Och om man är sig själv med sina styrkor, svagheter och öppen med det. Mm. Så blir människor väldigt nyfikna. Och det tycker jag är det man ser. Alltså. Mm. Vad kallar du dig själv nu för tiden? Är PR-expert eller konsult? Ja, jag eller är mångsysslare. Jag skriver lite konsulteri utav föreläsare och pratar väldigt mycket. Ja. En gång i tiden så var du i maktens epicentrum. Mm. Och du beskriver dig som hjärnan bakom de nya Moderaterna. Mannen som tog någon slags höginkomsttagarparti, gamla Moderaterna, och skapade nya Moderaterna. Vi kan ta och titta hur det såg ut en gång i tiden. Vi måste inse att vi startar vår valrörelse i visst motlut. Opinionsmätningarna visar ju att vi och alliansen verkligen måste kavla upp ärmarna. Och vi måste nu använda varje tillfälle fram till valdagen på ett klokt och aktivt sätt. Mm. Saknar du det där? Nej, jag vet inte om jag saknar den här klädstilen i alla fall. Nej, men jag saknar inte partipolitiken. Men däremot är ju politik väldigt spännande och samhällsutveckling. Och jag tycker att det är väldigt mycket roligare det gör nu att jobba med det, men på lite andra sätt utifrån. När du var kommunikationsstrateg för Moderaterna, då vann ni val. Du hoppade av och man förlorade valet. Har du dragit någon slutsats av det? Ja, ungefär den du drar. Att, nej, utan allting sker i sin egen tid. Och jag kände ju när jag lämnade att jag inte hade tillräcklig energi framåt. Jag tror att är man i den typen av roll så måste man hela tiden vara nyfiken, tänka nytt och ha ett fokus framåt. Mm. Och jag vaknade om morgonen och så tänkte jag så här att idag har jag ungefär samma lösningar på problemet som jag hade igår. Ja. Och då tänkte jag kanske dags att göra någonting annat. Du är aktuell nu med en bok som heter Kommunikationskriget. Mm. Meddelandet som vapen, va? Berättelsen som vapen. Mm. Vad är det här vapenskramlet? Vad handlar det om? Alltså, vapenskramlet handlar egentligen om att vi lever i en tid som är väldigt dimmig och osäker. Och jag ska säga själv, jag har aldrig avfyrat ett vapen. Jag tror knappt jag har hållit ett vapen. Men jag läste någonstans om ett begrepp som heter krigsdimma. Mm. Som just handlar om att i krig och krigsföring så ska man alltid agera utifrån osäkerhet. Och det handlar idag kommunikation och företagen om att ständigt agera i osäkerhet, våga testa saker och ting. Vissa saker fungerar, vissa inte. Lars, hur medveten är du i din PR? Har du någon PR-strategi överhuvudtaget? Nej, jag tror nog mer på det där, vet du, med att snarare attraktion än marknadsföring är min melodi. Jag tycker det blir för mycket med sådär att man ska tjoffa på ett budskap sådär. Men då har du ju ändå en strategi, låter som, eller vad säger du? Ja, men jag tror att det är alldeles rätt egentligen att göra saker och ting som andra, som väcker andras intressen och framförallt som andra vill berätta vidare. Mm. Så att du nämnde ordet budskap här. Idag handlar det egentligen om samtalsämnen. Alltså de som lyckas skapa samtalsämnen som andra sen berättar vidare i alla de här konversationerna. Mm. De tror jag blir framgångsrika. Inte de som så här bara trycker ut ett budskap. Den tiden är förbi. Men hela internet och sociala medier och sådär har ju helt ritat om kartan. Om man är en gammal elefant, hur ska man klara sig i det här nya kommunikationslandskapet? Det första man ska göra tror jag det är inse att den egna världsbilden man har, tron på hur samhället fungerar och vad som är framgång, att man måste ifrågasätta det. Man måste börja hos sig själv, man måste öppna upp sig själv och sen måste man våga pröva saker och ting.
Och det är klart att elefanterna har det tufft. Därför att nu finns det väldigt många som springer snabbare. Och jag antar att boken är riktad till PR-folk, organisationer och sådär. Men jag tror, jag läste den. Även så vanligare som jag har ju också glädje av den, eller? Nej, men absolut. Och det är det här med att vi har haft en bild av att vissa har haft fina höga poster och så. Det som händer med internet och sådär, det är att vi har alla makten. Tidigare krävdes det en nation för en tv-station, BBC. Idag har var och en den. Och makten att själv skapa berättelser. Och det är det som är så häftigt idag. Tittar man på framförallt unga tjejer som är duktiga videobloggare som har hundratusentals följare. Där hittar vi de nya berättarna. Jag tror att det är där man ska vara nyfiken. Jag känner mig jädrigt hotad av dem faktiskt. Ja, det tycker jag du ska vara. Men jag tänker också det här med att alla sänder nu för tiden. Tar folk emot också? Nej. Alla, det känns som att alla bara sitter och är sändare. Det är ett oerhört sändande. Och det som ju är hårdvaluta, det är ju att också hitta människor som vill ta emot. Att få följare, att skapa attraktion, lojalitet, intresse. Och då handlar just, då tror jag det handlar just om att vara sig själv, sin egen personlighet. Att vara öppen med både liksom styrkor och svagheter. Det tror jag är vägen framåt. Lars, vad kallas du på Twitter och Instagram? Har du någon? Kan jag adda dig sen efter det här? Ja, alltså, var det nu? Det var någon som skrev att jag var en industri i falsk ödmjukhet. Oj, det var elakt. Det var ett nättroll. Ja, alltså. Men du, ryktet säger, jag har nått mig att din nästa bok kan bli en deckare. För vi har lite deckartema här. Som kommer att utspela sig i Almedalen. Det är rykten. Ja, det är rykten. Det är kanske en del av det här att skapa samtalsämnen kring sig själv. Ja. Nej, men deckare vet jag inte. Men jag har absolut funderat lite grann på att inte bara skriva facklitteratur utan även någonting skönlitterärt. Och Almedalen är som en krutdurk. Där är alla samlade samtidigt. Så det är klart att det är en fantastisk plattform för ett... För en bra berättelse. Så ryktet var inte helt... Nej, men ryktet är inte helt sant och inte helt falskt. Nej, okay. Någonstans där emellan. Någonstans mitt emellan. Hörrni, tack så hemskt mycket, Lars och Per, för att ni kom till Sommarkväll. Tack. Nu är det dags äntligen för en av mina favoritlåtar det här året. Det är en sån här riktig sommarnostalgisk favorit, i alla fall för mig. Ta mig tillbaka, Darin. Sommar som aldrig tog slut.
Är det avtal? Det är jättebra. Det är jättebra. Det är en fantastisk låt där. Tack så jättemycket. Det här är väl den första egna låten som du har varit med och skrivit och släppt på svenska? Precis. Jag måste bara säga, jag brukar alltid kolla på dig på Vem vet mest. Är det sant? Ja, så det är ett av mina favoritprogram. Så är det är kul att vi egentligen träffas. Jag brukar kolla på det. Jag har sett fram emot det här. Ja. Vad var det som fick dig att byta språk? Du har alltid sjungit på engelska förut. Det var något så mycket bättre som jag blev sugen på. Jag visste att jag ville sjunga på svenska igen. Mm. Men det stora steget var att börja skriva och testa skriva. För jag har aldrig skrivit texter på svenska tidigare. Det är många som går liksom, sjunger på engelska och sen börjar sjunga på svenska och tycker att det är lite läskigt. Ja, det är ett stort steg. Alltså. Det är inte så enkelt som att bara byta och börja skriva. Liksom, utan det blir en helt annan grej. Jag har märkt att för mig blev det mer utlämnande för att det blev mer typ som tar mig tillbaka. Det blev en självbiografisk text om min barndom. Och din syster är med i texten också, precis, Rosa. Precis, Rosa är med i texten också. Och vår familjetripp till Paris nu och små sådana grejer. Då blir på riktigt på ett annat sätt då? Eller? Ja, verkligen. Ja. Och skivan som kommer här nu på svenska, den heter Fjärilar i magen. Precis. Har du det? Verkligen. Det, så? Det beskriver hela den perioden också, bara med allting nytt. Och startat ett eget skivbolag och började skriva på ett nytt språk. Mm. Och det var ett nytt sound också, så det var väldigt mycket nytt. Och just därför så fick jag det här pirret i magen. Men apropå fjärilar i magen, sådär. Ja. Jag tycker, du får säga om jag har fel, att när du inte sjunger, då är du en kille som är lite så här, ja, nej, men inte ska väl jag såhär, bäst här under korkeken. Det tycker och, jag. Ja, men, och sen så får du mikrofonen och bara sjunga och så händer något så blir du bara den stora tjuren Ferdinand helt plötsligt. Vad känner du själv? Jag tror att det kan uppfattas som det om man inte har sett så mycket av mig tidigare. Om man minns mig som den jag var för 10 år sedan så kan jag tänka mig att det är så man ser mig. Men jag tror att om man hänger med mig utanför allt det här så tror jag att man har en helt annan bild av den jag är. Då är jag ändå mer den som jag är på scenen faktiskt. Ja. De hänger ihop, de båda personer. Jo. Men du har ju haft en utlandskarriär nu. Nu börjar du sjunga på svenska. Innebär det att du släpper utlandet och fokuserar på Sverige bara eller? Nej, jag kommer göra båda samtidigt. Så jag jobbar utlandet parallellt med svenska albumet och Sverige och Norden. Så att jag kommer släppa Fjärilar i magen här och kolla på med det samtidigt som jag kommer lanseras i Asien och Australien samtidigt med den engelska skivan som jag släppte här för 2 år sedan. Men hur ska du klara det här? Du måste ju resa. Ja, det kommer bli hyggligt. Jag kommer leva på ett plan. Ja, verkligen. Nej, men det kommer bli lite förvirrande eftersom det är två helt olika stilar och gå tillbaks 2-3 år till den gamla stilen. Men samtidigt är det kul att få se nya länder och få turnera där. Ja. Det fixar du. Det blir roligt. Du kan göra vad som helst. Du är grym. Tack. Jag skulle ta dig tillbaka till en tid då du var ung. Ja. Det här är det första klippet som finns på Darren i SVT:s arkiv. Och med kurdiska flaggan i bakgrunden. Ja, där. Självklart. Stolt. Eller hur? Ja. Tack så hemskt mycket. Och tack själv. Tack så mycket. Darin har lovat att ta selfies med hela publiken efter programmet. Jag älskar havet. Jag brukar vara ute med vattenskoter och åka hela dagar faktiskt. Och jag är ganska slut efter 9 timmar på sjön. Men den här killen, han var ute 9 månader till havs. Och kom bara nyligen hem från Volvo Ocean Race. Där ni kom 3. Precis. Du, välkommen hit, Martin Strömberg. Tack så mycket. Skönt att vara hemma. Ja, jag förstår det. Du, har du hämtat dig från de här 9 månaderna? Nej, jag har ju sovit en hel del nu de sista veckorna efter racet. Så jag försökte återhämta mig lite här. Men vad är det som är så jobbigt? Alltså det är så många grejer, så det är ett tufft liv med att leva på båten. Vi är ute 3 veckor i stöten på havet. Väldigt liten båt, väldigt tajt med de som är ombord. Ja. Och så tävlingsmomentet. Jobbigt, man nöter på varandra. Ja. Du åkte med i kinesisk projektbåten Dongfeng. Ja. Och det var både kineser och fransmän och du på båten. Det låter som en jäkla piratbesättning. Hur hamnade du i det där sällskapet? Ja, det är ju en liten speciell konstellation. Ja. Det är ju tack vare att jag har varit med tidigare och seglat med de här fransmännen. Och det var därifrån det började. Mm. Och så har vi med kineser för att det är ett kinesiskt projekt. Och vad pratar ni för språk? Fransmän gillar ju inte engelska. Nej, de kineser engelska. Gillar inte engelska. Nej, vi har försökt prata engelska så gott det går. Det var jag som försökte hålla upp det där ganska mycket. Så du blev diplomat och medlare? Ja, precis. Men var det någon kulturkrock? Ja, det har varit många, speciellt med maten. Jag hörde nämligen just det här med att kineserna tog Nutella på pastan och det var liksom inte, det var inte så att de skrattade utan de blev förbannade på riktigt, fransmännen. Ja, absolut. Men det är samtidigt, Nutella är livsviktig för fransmännen att ha ombord, men inte på pastan. Aha, det där går gränsen. Och fransmännen, de har med sig korv och ost naturligtvis och vin och... Ja, precis. Så det är, för mig så är det jättebra med fransmän för då får man i alla fall schysst mat. Så att, ja. Men när man är ute på havet, jag brukar vara ute sen höst och då är det ändå Östersjön. Kan tycka att det var lite läskigt, men att vara ute på världshaven, vågorna är liksom typ 20 meter höga, är det inte läskigt? Ibland är det jätteläskigt, självklart, och man ska ha respekt för den sporten jag håller på med. Ja. Och,
Absolut. Och det är inte bara vågor, det är containrar i havet som ligger och flyter. Det får man inte tänka på. Det får man inte tänka men du har väl flytväst på dig, gosse? Det viktigaste ombord på våran båt är att ha en livsele som man krokar fast i båten. Hamnar man över bord så får man... Det är kört. Ja, då är flytvästen klart den är viktig, men det tar ett tag innan de vänder runt. Men det var någon som skadade sig riktigt ordentligt, va? I nacken? Ja, det är en kille som ramlade på nackkotorna och fick dem skadade rejält. Ja, det låter inte så skönt om han nackskadade. Nej, det är ett tufft liv. Du är inte kock normalt, men vi har ju ett litet kök här och det är ett sommarprogram. Ja. Så du ska få laga lite jorden runt seglarmat här idag. Normalt är det fransmännen som lagar mat när jag seglar. Men vad tänker så det här blir lite nytt. Jag ska försöka bjuda på en trerätters... havsmat. Havsmat. Och det blir väldigt enkelt för mig, det är frystorkad mat. Fisk, frystorkad fisk. Ja, precis, torsk blir det. Och så blir det väl lite kinesiskt inspirerat, för vi kommer ha chokladen i förrätten. Så det kan bli Nutella. Ja, lite grann. Nej, inte Nutella, Nutella och choklad. Torsk. Choklad. Och fy fan. Ja. Vi ses om en stund. Tack. Här sitter hon, Carina Nunstedt. Känd från tidningen Mamma och Family Living. Hej på dig. Hej. Men nu har du helt andra projekt på gång. Det är dags äntligen för en deckarfestival i Sverige i augusti, eller hur? Ja, det stämmer. Ja, du får berätta. Den 13 till 16 augusti så samlar vi över 50 deckarstjärnor och deckarälskare i Visby på Gotland. Varför? Därför att intresset för deckare har nu aldrig varit större. Vi har otroligt många bra deckarförfattare som det också går väldigt bra för utomlands. Och det är helt galet egentligen. Ja, jag vet. Det är verkligen Nordic Noir, Scandinavian Crime, undret är otroligt stort. Men vad gör man på en deckarfestival? Får man mörda folk? Man får inte mörda folk på riktigt. Men man får prata om man får prata om det. Vi kommer att skapa otroligt spännande möten, nära möten mellan författarna och läsarna. Och det här är någonting som författarna själva också vill, att komma nära läsarna. Och det är ju miljontals människor som köper deckare. Deckarna toppar listorna hela tiden, så att det finns verkligen en längtan efter att träffa författarna i livslevande form. Och den här sommaren kan jag tänka mig att deckarna går väldigt bra. Det är kallt hittills. Alltså. Sen har vi deckardrinkar, vi har middagar med deckarförfattare, vi kommer ha utflykter med Marie Ljungstedt och Anna Jansson som sjukt. Ju skriver och mördar folk på just Gotland. Det kommer vara många människor som kommer prata om mord så att det liksom får saliv i mungipan, eller hur? Som bara gottar sig i riktigt saftiga bestialiska mord. Ja, alltså det kan ju låta hemskt, men att intresset för deckare är så stort. Det är ju, tror jag, att det är en väldigt snabb väg till både underhållning och avkoppling. Och det ser man ju även i tv-rutan. Men vad beror det på att Sverige har blivit så enormt duktiga på det här och sprutar ur sig framgångsrika deckarförfattare, tror du? Det finns flera anledningar. En lång tradition som började med Sjöwall Wahlöö. Och sen så fortsatte det med Henning Mankell, Lisa Marklund. Och sen så har vi fått hur många deckardrottningar och deckarkungar som helst. Camilla Läckberg, vi har Lars Kepler. Men vi hade ju tennisundret ett tag också med Borg, Villander och Edberg. Det falnade ju lite grann så där. Vad tror du om deckarboomen här nu? Nej, men man har ju pratat om att det ska falna väldigt länge, men det har ju inte gjort det. Det kommer ju nya deckarförfattare varje år, så att det finns inga sådana tecken just nu i alla fall. Du blir sugen själv på att skriva någon saftig deckare? Inte just deckare, men skriva är ju otroligt roligt i alla dess former, absolut. Ja. Men det finns så många bra deckare, så att det behöver inte jag göra. Du skriver med Ernst Kirchsteiger istället? Ja, just det. Ja. Det är väl deckarnas antites? jag behöver den kontrasten, att skriva om lycka tillsammans med Ernst. Det är härligt. Lycka till i augusti. Tack så jättemycket. Tack. Vi ska fortsätta på makar som jobbar tillsammans och deckar temat. Jag har bjudit hit Alexandra och Alexander Andoril, eller som de kallar sig, Lars Kepler. Hörrni, två av våra mest framgångsrika deckarförfattare. Men ska jag kalla dig Lars? Eller, det blir konstigt det här. Ja. Vad säger man? Ja, vad säger man? Ja, Kepler? Ja, jag är Lars i och för sig. Jag kom på namnet Lars, så att jag känner mig så. Du är Lars och du är Kepler? Ja. Och vad skiljer de åt? Alltså, för och efternamn? Ja, det är väl det. Nej, men, det blir ju en enhet. det var, alltså, namnet var väldigt viktigt när vi skulle börja skriva. Ja. Det var det. Vi har ju egna författarskap tidigare. På sidan om, ja. Ja, och vi ville väldigt gärna skriva ihop, men det gick inte, för så fort vi försökte så började vi bråka. Man skyddar ju sin egen stil och så vidare, så att namnet var nyckeln för oss att börja skriva ihop. Ja, så fort vi lämnade Alexandra och Alexander och gick in i Lars Keplers språk, så att säga, och berättelser, då slutade vi bråka. Då
släpper vi skilsmässa. Ja. Vi ska prata mer om Lars Kepler. Jag tänkte att vi skulle hålla oss kvar på Gotland lite grann, den här crime-festivalen. Som ska vara. Ni har ju besökt sådana runt om i världen. Jag antar att ni ska till Gotland också. Ja. Vad är det för kufar som drar omkring på de där deckarfestivalerna? Tänker du på författarna eller tänker du på Jag tänker på fansen, publiken. Alltså. Ja, men publiken är underbar. Nej. Det är alltid roligt att träffa läsare, måste jag säga. Och som deckarförfattare så är man väldigt nära läsare. Det är, vi uppskattar det. Vi var ju så att säga smala författare förut. Det var ett mycket större avstånd. Jag vet inte vad det beror på. Men... Och nu kommer det läsare i alla åldrar. Det är verkligen så. Mina, våra yngsta kanske 15 år. Men sen upp till 100 faktiskt. Det är inga kufar. Det är genuina vanliga läsare. Läsare, ja. Människor som älskar böcker. Det är inte så att de pratar om mord och får extra mycket saliv i mungipan. Men pratar de om mord, det gör de. Jo, de gillar spännande berättelser som vi alla gör, eller som vi gör i varje fall. Det är därför vi skriver de här böckerna, för vi älskar spänningen. Men Lars Kepler då, namnet, om vi går tillbaka till det. Lars har ju en berättelse och Kepler har också en historia att berätta. Så Lars är ju en hyllning faktiskt till Stig Larsson som vi tyckte förde in ett sånt nytt liv i den svenska deckartraditionen och skapade också, vad ska man säga, en ny sorts deckare. Man införde ett thrillermoment som vi gillar. Vida, stora berättelser och starka karaktärer. Och så dog han innan han fick se hela sin framgång, innan han ens fick se en tryckt bok. Och det är en sån tragedi, så vi ville... för alltid ge vår hommage till Stig Larsson. Ja, vi skyldiga honom mycket, tycker vi. Och Kepler? Kepler kommer från den tyska vetenskapsmannen Johannes Kepler, som löste en av sin tids största gåtor faktiskt, bara genom att tänka. Så han var lite som en kriminalkommissarie. Han förstod det här med att planeterna rör sig i ellipser runt jorden, inte i cirklar då, som han hade bestämt. Så att han var briljant. Ja. Men sen finns det en intressant historia också kring hur Lars Kepler, för ni skrev det här under 9 månader, skickade in manuset till ert förlag som ni hade sen tidigare. Ja. Och de visste inte, anonymt. Ja. Och de tände på alla cylindrar, men de visste inte vem Lars Kepler var. Nej, det var hemligt. Vi hade en sån här mailadress som bara hette Lars Kepler. Ja. Så att, ja, och vi fick tänka på att inte skriva vidare, utan jag, Lars, tycker så här. Och prata bokomslag och allting. Vi gjorde intervjuer, hemliga också. Det. Men bokförlag visste inte heller om vem Lars Kepler var? Ingen, inte ens våra barn faktiskt. Det räcker inte med att bara skaffa en pseudonym, Lars Kepler, utan ni måste ha en story på den här också. Han är 55 plus, va? Ja, jobbar på natthärbärge. Ja. Och lite rädd och skygg. Det har hänt honom någonting. Det är därför han skriver de här berättelserna. Just. Han cirkar till den hemligheten i sig själv då förstås, när han skapar de här mörka historierna. Just. Och så har han skägg och är lite ovårdad. Allmänt, ja, men han snälla. Han är väldigt snäll. Skulle du kunna, för jag har gjort en liten mental bild av honom. Skulle det här kunna vara Lars Kepler? Ska vi se. Kanske. Ögonen är kanske inte helt fel. Och färgen på skägget. Men, men jag tror att vår Lars har lite kortare skägg kanske. Ja, och kortare hår också. Ja. Så det är inte Ebbot, men skulle det här kunna vara lite Men Lars det här är en för harmonisk människa. Vår författare är mycket mer jagad, tror jag. Ja. Det här är liksom ett lyckligt ansikte. Det är, jagad, då vet jag precis. Kan det här vara Ja, men här finns någonting i blicken liksom. Något, fast jag tror att det här är väldigt välmående här. Men vem av de här tre? Det är Janne Josefsson, det är Ebbot. Nej, det är Pagliotsky. Man ser inte skillnad på dem om man frågar detta för er som inte har sett det från det här perspektivet. Och så är det Ebbot. Ja, vad säger du, Alexander? Jag vet inte. Alltså, kan man sätta ihop dem lite och sen ge dem ett... Precis, man skulle kunna photoshoppa dem så hittar vi nog någonting. Ett kärleksbarn mellan alla de här tre. Precis, ett kärleksbarn. Om de ställer upp på det så... Ja. Jag tänker också så här. Ni hade ju två stycken parallella författarkarriärer. Och var lite mer i den fina världen, kan man säga. Och så klev ni in i deckarvärlden. Har ni hört något från den fina världen om ett litterära byte, så att säga? Ja, alltså det vi har upplevt är faktiskt att många andra författare har känt sig inspirerade. Det är ju den här, Sverige är ett litet land och börjar man skriva inom en viss genre eller måla eller skapa musik, då är man så lätt förknippad med det för all framtid. Så just det här befriande att faktiskt få bli ett oskrivet blad igen. Och den längtan tror jag att många som jobbar... Och den andra saken tror jag är väldigt mycket att de ser oss jobba ihop som författare. Författare kanske är ett av världens mest ensamma yrken. Och att plötsligt kunna bryta den barriären och hela tiden dela med sig. Så vi
Vi jobbar ju på toppinspiration hela tiden för man får impulser av varandra. Är det roligare att skriva deckare än att hålla på med det gamla författarskapet? Ja, det är, alltså, att skriva ihop är fantastiskt. Det är det mest lustfyllda vi har gjort. Och att skriva deckare är jättekul, men mycket svårare. Mycket svårare. Ni har ju fått lite kritik för att ni är så himla bestialiska och i era böcker och sådär. Vem av er är det som är mest bestialiska? Jag tror inte vi är det. Jag tror vi är mer rädda. Alltså att vi skriver om saker som vi är väldigt rädda för. Alltså för oss handlar det mycket om empati. För oss är kriminalromaner faktiskt optimistiska böcker. Man börjar i kaos. Visst, det är en seriemördare. Det är fruktansvärt. Hjärtat slår på en. Men det leder ju alltid till ordning. Från kaos till ordning. Allting rättas till skillnad från den verkliga världen. Ja. Så för oss är det liksom att ta hand om våra rädslor. Precis. Och så har vi hjältar. Alltså, men har ni någon gång förvånats över den andra partners hjärna? Hur kan du vara så sjuk och tänka det här? Nej, men vi hittar på våra berättelser tillsammans, men samtidigt, alltså, när man är mitt inne, när man inte har knutit ihop, alltså, det här med hjältarna och lösningen ännu, vi befinner oss i kaoset, då drömmer jag alltid mardrömmar. Och jag tror att det handlar om att vi faktiskt vi måste skriva ärligt om saker vi själva är rädda för, på riktigt. Och rädslan kommer också att man planerar ju väldigt mycket som deckarförfattare. Då jobbar man i månader med bara med plotten, med intrigen, smarta gåtor och sånt. Men sen när man börjar skriva, då lever jag alltid sitt eget liv. Så hur mycket vi än har planerat så händer andra saker. Ja. Och då kan man verkligen börja rysa när de inte gör som man har sagt. Det är då mardrömmarna kommer. När karaktärerna faktiskt lever. Men vi har ju hört läsare som alltså inte vågar sova i samma rum som våra böcker och så vidare. Man måste lyfta ut boken och stänga dörren. Ja, men jag förstår det. Jag menar, den där man vet inte vad en bok kan hitta på. Men eftersom Lars är en hyllning till Stig Larsson. Mm. Är ni lite besvikna att ni inte fick skriva sista delen i Millennium? Nej. Alltså, Stig Larssons böcker är hans böcker. Vi skriver våra böcker. Sen är det alltid bra för alla författare med bra och spännande böcker. Så att vi önskar David Lagercrantz lycka till. Det är stora släppet i sommar. Det ska bli jättespännande. Tack så hemskt mycket för att ni kom hit. Tack. Sitt kvar, jag ska bara fråga. Vad är er relation till Göteborg egentligen? Liseberg. Ja, lite sådana turistattraktioner och sådär. Jag har ju jobbat i den här stan i 10 år har blivit nu totalt. Och den här stan har gett mig så otroligt mycket. Så jag tänkte att jag skulle göra ett hyllningsreportage till Göteborg för att ge tillbaka lite grann. Så här blev det. Västkustens pärla, Göteborg, Sveriges andra största. Blåser inte lite väl mycket? Göteborg, Paddan, Liseberg, kranarna. Här på riktigt den här. Det här är liksom ingen stadsbild man vill visa upp egentligen. Göteborg är staden där flaggorna alltid vajar igår. På riktigt, kan vi inte bara byta ställe? Blåst eller regn, oavsett väder så kan man alltid ta och besöka någon av Göteborgs fantastiska fisk- och skaldjurskrogar. Här inne har faktiskt Kiss en gång ätit räkor på legendariska restaurangen Räkan. De har flyttat till Stockholm. Några man alltid kan lita på är de glada och öppna göteborgarna. Hej, ursäkta. Hej. Hej, ursäkta. Jag kommer från TV. Hej, ursäkta. Ska jag komma och få ställa en fråga? Liseberg lämnar ingen besviken. Kronjuvelen i Göteborgs nöjesliv. Varför är göteborgarna så himla glada och goa? Du vet ju det. Det är väl inte. Det regnar här hela tiden. Det här är ju ett undantag. Ja, jag vet. Det här är världens tråkigaste stad. Så pass? Ja, ja. Det är så tråkiga. Ja, så där är du och jobbar i den här stan. Alltså med Joel Alme, du älskar Göteborg, född och uppvuxen här. Och så här. Hur skulle du sälja in den här stan till någon som inte har varit här?
Det finns ju såklart man kan ställa in positiv, på ett liksom positivt sätt. Men det, så som jag tycker med skärgården och sådär. Mm. Sen kan jag tycka att det är negativa med Göteborg är det positiva. Det här, det är att det är svårt att förändra och att saker och ting, att det är likadant som när jag bodde här för 7 år sedan. Ja. Sådär, att det är bra som det är. Ja, lite så. Varför ska du ändra på det? Ja, men lite så kan jag tycka faktiskt ganska skönt. Ja. Men är det därför du har flyttat till Stockholm? Nej, det var på grund av att jag träffade en tjej. Ah, kärleken. Ja. Men du är på väg tillbaka, eller hur? Ja, absolut. Du, även om du bor i Stockholm så har du ju ändå gjort otroliga avtryck här. Det är du som har skrivit Snart skiner på Poseidon till IFK Göteborg. Ja, just det. Ja. Ja. Hur känns det? Det måste vara helt galet mäktigt. Ja, det är grymt. Men det känns ju lite som att jag har gett bort den låten. Den är inte min längre. Så att, många av dem som, när jag går på matchen, de känner inte igen mig heller. Så att jag står ju bara och sjunger vanligt. Men det är du som har gjort den. Ja, det kan ingen ta ifrån dig. Nej, men jag tycker det är lite skönt också. Att, det är en helt annan grej så här, som det man själv håller på med. Och nu har du skrivit en platta som är på svenska. Du har också bytt, precis som Darin. Mm. Du kan väl gå och plugga in, för du ska få köra slutlåten här. Det är större än att ha inmarschlåten till IFK Göteborg i min värld. Alltså. Tack så mycket. Plugga på, vet jag. Joel Alme, om en liten stund har vi honom. Vi ska käka lite grann av Martins mat här. Men det hände ju en fruktansvärd grej i första programmet förra lördagen. Shima Niavarani var här, tog en tomat, fastnade i luftstrupen. Och vår tekniker Jonas fick snabbt som ögat göra en Heimlich-manöver och räddade faktiskt livet på Shima Niavarani. Och då tänker jag att många av er sitter där ute med flintastekar, stora som dasslock. Och då kan de fastna i halsen också. Så vi ska lära oss att göra en Heimlich-manöver. Syster Lotta, välkommen! Det är viktiga grejer, eller hur? Ja, det är mycket viktiga grejer. Ja. Nu har jag fått en tomat i luften. Vad ska du göra? Då tittar jag på dig och bedömer. Kan du andas, tala, prata med mig? Nej, hostar du? Nej. Ja, då har du en ineffektiv hosta. Så då börjar jag med att ställa mig så här, för jag är högerhänt, starkare än den handen. Ja. Lutar dig lite framåt, stör det här. Slår 5 kraftiga ryggslag. Nej, ingenting. Känns det. Då tar jag gör 5 kraftiga buktryck. Ta mina händer så här, strax ovanför nageln. Är du med? Ja. Ja, 5 sådana. Ja, 5. Lossar det då? Ja. Ja, då är det bra. Annars upprepar jag det här ett par gånger, så länge du orkar. Tills den flyger ut, förhoppningsvis. Och är det så att du blir tröttare och tröttare av detta, så får jag larma 112. Men det är mitt i solaplexus här som man ska Nej, det är mitt mellan, strax ovanför nageln. Diafragman. Ja, precis. Om man har barn, vad gör man då? Då blir det ju andra grepp då, beroende på hur små och stora de är. Ja. Kan man vända upp och ner och skaka? Ja, det kan man. Men man börjar med också liksom, precis att luta dem framåt också och göra försiktigare ryggdunk då på dem. Tack så mycket, syster Lotta. Ja, tack. Jag ska hugga in lite grann på maten här. Martin, är det här som är torsken? Ja, det är torsken. Det är fristorkad torsk. Vad har du gjort med det? Ja, jag har gjort det stora jobbet och kokat upp vattnet och hällt i vattnet och låtit det stå en stund. Det ser ut som barnmat. Jakob, vad tycker du? Ja, jag tycker det är gott. Är det? Mm. Du är från Göteborg också? Ja, jag är från Göteborg. Ja. Marie? Jag är inne på förrätten fortfarande. Ja. Jag ska pröva. Ja, jag vet inte. Frystorkad torskgryta. Vi är slut. Vi är helt slut. Vi har ingen tid kvar. Nästa vecka så kommer Håkan Juholt, Leila Lindholm. Vi har Alice Bah Kuhnke och Ernst Billgren som kommer in och tittar in i vår lilla kärleksgryta som vi har här på trädgården. Nästa lördag är det. Nu ska vi fortsätta äta den här maten. Och lyssna på Joel Alme. Lyssna riktigt noga, för det här är bra.
jag sa, pojken faller nog hår. Det blir du, inte jag. Satt på Sanna skolans tak medan sommaren blåste bort. Tiden väntade på någon, men det visste vi inte då. Tiden går och backar och ser. Skulle vi väl aldrig gå ner. När saken bandet, ja? Det har gjorts en dokumentär om dig. Du har pratat väldigt öppet och vitt och brett i sommar i P1. Jätteomtyckt. Tycker du att ibland att personen Lars Lerin tar över och överskuggar konstnären Lars Lerin? Ja, alltså, du vet att det är heller inte mitt problem, tycker jag. Ja, det är det väl? Att, nej, men alltså, ja, men alltså, det, så pass måste vi kunna skilja på, tycker jag. Mm. Utan nej, men alltså, jag var så himla blyg och rädd för livet förut. Mm. Och nu när jag vågar liksom vara med på såna här saker, och det, då känner jag liksom en väldigt glädje för att jag vågar göra det. Mm. Och då känner jag liksom att jag växer på det också, att jag törs saker. Och då skiter jag i om jag kommer i vägen för någon konst. Men kan du ångra att det tog så lång tid att våga? Ja, det är klart. Det är ju slöseri med livet att vara rädd för det. Mm. Och rädd för att leva, det är onödigt. Men jag hade ingen annan väg att gå då, för Nej. Jag visste ingen annan väg. Utan, så det blev en omväg, vet du. Ja. Men man får ändå vara tacksam att man någon gång hittar ut. Lars, jag gillar ju folkbildning. Och jag vill ju att folk ska se konstnären Lars Lerin mer. Och så tänkte jag att kan man kombinera det där genom att ta dina tavlor och du får berätta om dig själv genom tavlorna. Så jag bad dig välja ut 3 tavlor som säger något om dig själv. Tavlor som du själv har gjort. Ja. Vi kan ta och titta på första tavlan. Det fattar inte jag riktigt att du menar så. Men i alla fall, ja, det kan jag ju säga var ju lite fint. Den där katten där från Brasilien. Det är ju, kan ju vara lite självporträtt så som jag kände men jag för rätt länge sedan. Men det där är en rädd katt. Ja, men jag var ju väldigt styrd av rädsla också. Ja. Så att det är ju en del av det hela. Jag förstår min mamma. Jag får moderskänslor när jag ser den här bilden. Om det där är du, då vill man ju bara ta hem dig. Ja, det blir lite patetiskt det där. Men vi kan ta nästa bild. Det kan vi göra. Ja, det där har jag ju aldrig vågat mig på, vet du, riktigt ordentligt fullt ut och på dans och där. Men det kan ju vara roligt. Men det är inte på Valand det där då? Alltså, det... Nej, det var nog på någon annanstans. Ja, men har du den här bilden? Är du på plats när du målar eller målar du direkt i huvudet sån här gången? Nej, jag har ju ett lager, vet du. Jag samlar ju material vart jag än är och jag bläddrar och letar och så där och tar lite grann här och där. Ja. Och så har jag väl lite grann med mig kvar i huvudet också som jag tänker. Ja. Att, ja. Men såna här festligheter deltar inte du i gärna? Inte nu, mer inte faktiskt. Nej. Och inte då heller gick det ju så bra. Nej. Det har aldrig gått bra. Lars, vi tar och tittar på 3:e bilden också. Ja. Ja. Här var det färg. Där känner jag mig ju mer hemma, vet du då, för det är ju i naturen. Egentligen är ju inte det där natur, det är ett sånt där diorama som finns på Naturhistoriska museet och det stoppar upp djur och sätter in dem i inför en kuliss så där. Ja. Men det tycker jag är lite utmanande att måla sånt där då, vet du. Men vad tycker du om så? Alltså jag tänker, du är en sån enorm naturmänniska. Uppstoppade djur och sånt, vad känner du inför det? Nej, det är väl inte så trevligt på det sättet, men det är ju ändå, det är intressant tycker jag. Mm. Så jag brukar alltid gå på sådana museer och titta vad jag hittar och så här. Du, jag tänkte du skulle få sällskap här i soffan, för jag anade att du inte skulle svara så där jättebra på varför du har blivit så känd, framförallt hos kvinnorna. Så jag tog hit en expert på området, han heter Per Schlingmann. Sommarkväll med Rickard Olsson är igång. Det blir soligt i hela landet. Sommar,
återigen dags för lite spännande samtal i skymningen. Vi har något av ett deckartema idag, men det är inte det enda som förenar våra gäster. Flera av dem ville bli konstnärer, men det var bara en som lyckades. Han blev ett världsnamn. Många av våra gäster har också en speciell relation till Göteborg. En av dem har skrivit inmarschlåten till en av stadens största fotbollslag. Dessutom är flera av våra gäster gifta med varandra och de jobbar ihop. Det gäller kvällens första par. Äkta makar i verkligheten och på film, Jakob Eklund och Marie Rickardsson! Love and marriage, Jakob och Marie, hur är läget? Bra. Ja. Bra. Men ni ser så här du ser så här sommarhärlig ut. Ja. Ja. Åh, vad härligt. Skägget menar du? Ja, eller? Precis. Ja. Det är ett tecken på ledighet liksom när skägget får frodas. Jag brukar säga så här, man vet att det är sommar när bananflugorna börjar samlas under armarna. Då är det dags att duscha. Mm. Är ni likadana eller? Ja, vi kommer direkt från torpet. Ja. Så att, mm. Och hit till Göteborg? Hit till Göteborg. Här underbart. Har ni varit med om väldigt mycket, inte bara på film, eller hur? Nej, jag är ju uppväxt i stan och har ju gjort en hel del. Alltså det är ju inte bara Falk-serien som vi har gjort, utan jag har även filmat andra saker. Jag har spelat Handelsresande nu på Stadsteatern förra året. Så att, älskar du din gamla hemstad? Ja, det gör jag. Jaha, det ska man säga när man är i Göteborg. Ja, men det är sant. Menar, det är ju så också att det går några år. När man var ung och lämnade stan så kanske man aldrig ville återvända egentligen under några år. Men sen så kommer den tillbaka. Jag kan nästan täcka mig och flytta hit så småningom igen. Mm. Man kan ta killen ut ur Göteborg, men du tar aldrig Göteborg ut ur killen. Nej. Marie, du blev ju vuxen här i Göteborg, har du sagt någon gång. Var, du bodde här förut? Ja, jag bodde, eller jag jobbade, om jag var bra på att kasta boll så skulle jag komma till Stora Teatern. Mm, och då, där jobbade jag i 2 år. Och det var liksom, det var där jag hittade hem till teatern och där. Det var en otroligt betydelsefull tid för mig. Men det var, ni har ju båda en relation till Göteborg, men det var inte här ni träffades, eller hur? Nej. Jo. Fast jag tror ju att jag mötte dig i tvättstugan på Skanstorget. Ja, vi hade sommaren 1980 så bodde vi på samma ställe. Hade vi samma tvättstuga här i Göteborg, fast våra vägar möttes inte. Ja. Du kommer ihåg Marie, tror du? Ja, jag tror det. Men Marie, men tvättstugor är också jobbiga ställen att träffas på. Liksom, så här. Det är som att stå i en hiss ihop eller något. Man vågar knappt säga hej. Liksom. Men sen var det på scenskolan när Marie gick sista året, jag gick första året. Mm. Mm. Och men hur var det? Liksom, vad hände då på scenskolan? Man tänker, hon går i sista ring ungefär och du går... Ja, men det var jag som tog initiativet. Alltså. Så minns jag. Ja. Mm. Jag gick fram och så sa jag, du är min favorit etta, sa jag till Jakob. Han gick ettan? Ja, och jag gick i trean, så jag var ju 2 år äldre. Liksom. Och vad sa du då? Du är min favorit trea? Nej, jag svarade inte. Jag kysste henne bara. Direkt? Ja. Jag tror att jag var så plakat för det laget också. Va? Jag har tagit några bira för att våga närma mig överhuvudtaget. Va? Men när var det här då? Alltså vilket år? Ja, typ. Så. Typ 30 år sedan, 1984, hösten 84. Men det tog väldigt lång tid innan ni gifte er. 24 år. 24 år? Mm, ja. Nej, men vi har varit långsamma på så sätt. Det har varit. Ja. Och tog du initiativet då också och sa, men nu får du skärpa till och sätta ring på fingret? Eller? Nej, men då var det vår son som tog initiativet för att det någonsin skulle bli av. Mm. Och då blev det av. Han tyckte att vi skulle slå till. Mm. Ja. Men då, sonen friade Jakob? Ja, faktiskt. Det var han ringde mig och sa att på tisdag har vi bokat tid i vad heter det? Kommunhuset i Lysekil. Ja. Och mamma och jag har bestämt mamma, jag undrar, är det okej? Okay? Kommer du? Ja. Han vill inte vara en bastard längre, heter det. Nej, ja. Men det lustiga är att ni har varit gifta längre på film än i verkligheten. Mamma, sen 1999 har ni varit gifta. Nej, men vi var inte gifta där heller. Så i början. Vi gifte oss i näst sista filmen. Efter många avsnitt, ja. Ja, så det hängde med lite grann. Så, ja, det var ju efter... Det var för 5 år sedan bara, tror jag. Ja. I serien. Hur som helst, det var i alla fall 16 år sedan. Vi kan ta och titta på hur allt börjar. Ja. Filmer, 16 år. Och nu har ni spelat in de 5 sista. 3 av dem kommer nu i sommar. Är det vemodigt att lämna karaktärerna? Alltså, ja. Tala för dig. Ja, men jag brukar aldrig tycka att det är vemodigt annars. Men det är ju en lång tid man har tillbringat. Alltså, det är en relation. Om vi pratar om relationer så är ju filmarbetet en enda stor jätterelation egentligen. Och under 17 år då så blir det ju... Så det är,
Man har ju fått vänner för livet liksom på det. Och så är det kul att ha någonting framför sig som skådespelare. Att man går och tänker på det där. Och Falk har varit en sån där grej. Ja, men om 3 år är det på gång. Eller om 2 år blir det en ny serie. Och du har ju varit sådär. Ja, men då måste jag komma i form. Då måste jag väl träna. För det gör ju inte sånt. Kan inte sitta som en chipspåse när man ska bara... Johan Falk. Ja, du ser nu. Det har jag lagt på mig direkt. Men jag tänker, när man spelar... Det stormar ju liksom i äktenskapet på film och sådär. Tar ni med någonting till privatlivet sen? Eller hur hanterar man? Hur skiljer man det där åt? Ja, men alltså det var rätt kul att göra sån här. Helene och Johan har ju ganska konfliktfyllt periodvis liksom. Och då har vi blivit ganska snälla mot varandra. Vi har liksom tagit ut några såna där ordentliga grälscener. Det är familjeterapi helt enkelt. Ja, det har varit jättebra. Ja. Och sen har det ibland inte varit så enkelt heller att gå in i när vi skulle gifta oss och sådana scener. Det kan alltså det kännas lite löjligt. Ja, liksom. Det blir relation på relation. Va? Det är lite taftologi nästan. Så att det finns ju något just därför att filmandet också är så privat. Och att lägga det privata ovanpå det privata så här, kan vara lite... Det är inte världens lättaste. Men jag tänker också, så här, skulle Jakob kunna vara gift med Helene Falk? Sanningsfråga. Ja. Nej, jag vet faktiskt inte. Jag har inte tänkt så långt. Men, jag skulle inte kunna vara gift med Johan Falk i alla fall. Är det så? Nej, jag skulle inte kunna vara gift med Johan Falk. Nej. Han är alldeles för egocentrisk och alltså, driver sina egna... Som en god människa. Nej, men alltså, det skulle inte gå. Ja. Men finns det lite karaktärsdrag de har gemensamt? Falk och Jakob? Johan? Ja, absolut. Absolut. Alltså temperamentet egentligen är bitvis faktiskt nära. Och sen tror jag den här sen tror jag du har haft någon alltså själva intresset av att gå in i brott. Ingen tycker det är roligare än du att sitta och spekulera i brott privat och jag sitter och gäspar liksom. Men Tete, kommer du ihåg när vi träffade senast, Marie? Jag tror att det var i söndagsöppet för kanske 12 år sedan. Ja, just det. Och jag tvingade dig till att spela tamburin, om jag inte minns fel. Ja, det stämmer. Och det var min kompis Pia Johansson som har tipsat om det. Var det det? Ja, och det där tror jag klipptes bort, va? Ja, det kan du ha gjort. Det blev kanske inte bra alls. Nej. Så då tänkte jag nu. Jaha. Nej. 12 år senare! Nej, det är inte sant. Nu är det dags. Nej, gör inte det. Jag har nämligen hört. Du skulle aldrig sagt det, va? Jag skulle aldrig. Att Marie är en fena på tamburin. Vad är det för typ av musik som du kör? Nej, men herregud. Ja, alltså, anledningen till att jag spelar... Jakob sitter bara, haha, skönt att du bakom detta? Nej. Jag förstod bara när du tog upp det innan, va? Jaha. Nu är det kört. Alltså, jag var ju med i Frälsningsarmén som barn. Ja. Och då var jag med i någonting som hette Tamburingruppen. Ja. Och då spelade jag tamburin, men sen har jag ju inte gjort det på 40 år ungefär. Jag vet förutom att i en pjäs på Dramaten i våras. Just det. Kör du med eller utan skinn? Jag kan absolut inte spela utan skinn. Jag kan bara spela med. Och men... bandet kör Frälsningslåten. Nej. Publiken sjunger med. Marie kör tamburin. Kom igen nu. Jag får trycka på mig. Tack. Nu har du gjort det. Ja. Hur känns det? Hysteriskt. Är det så? Ja. Vad händer annars i höst för dig, Jakob? Jag har premiär 27 augusti tror jag det är. På Gellhorn Hemingway, som är en pjäs av Stig Hansén. Om Gellhorn som var gift med Hemingway under en 4-5 års period ungefär. Och du, Marie, ska ut med Riksteatern och spela tamburin? Jag väntar på anbudet, jag har inte fått något än. Nej. Vad ska du göra? Jag ska vara på Dramaten på stora scenen, spela med en Dostojevskis Idioten. Mm. Som Göteborgsbaserade Mattias Andersson ska regissera och har skrivit en bearbetning på. Då får ni hem till sommarstugan och läsa på lite text då, till i höst, antar jag. Ja. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Tack så mycket. Tack. Så, och så tar vi slutet av med lite grann svikthopp och där släpper vi fantasin riktigt lös. Min nästa gäst är en av Sveriges mest framgångsrika och produktiva konstnärer. Han har ett eget museum. Han har skrivit 50 böcker och förra året vann han Augustpriset också. Dessutom, ja, man kan faktiskt säga att han är lika känd som person som det han gör.
Jag pratar naturligtvis om Lars Lerin. Paint it black här. Kan man säga att du är lite akvarellvärldens rock'n'roll kille? Ja, jag har aldrig hört det förut, men det var väl inte så dumt kanske. Kan du förlinka dig med det eller? Jag använder ju väldigt mycket svart faktiskt. Mm, du gör ju det. Ja. Du, hur är läget på sommaren då? Jag tänker om du gillar svart. Ja, nej, men du vet, jag lever i min egen värld. Jag bryr mig inte så mycket om vilken årstid det är faktiskt. Är det så? Så att jag tycker att det är det där med att man kan måla ljus när det är mörkt och tvärtom. Det, mm. Nej, det är inte så noga tycker jag. Men du, vi pratade med Maria och Jakob här om Göteborg. Du pluggar ju här i Göteborg. Hur är det att komma tillbaka till stan? Jo, men det var ju fint idag tycker jag. Mm. Du förstår, annars håller jag ju mest hemma. Alltså jag tycker inte så mycket om städer. Nej. Men Göteborg är ju liksom ganska skonsamt i alla fall. En skonsam stad. Men du hade rätt tufft när du pluggade här. Ja, du hade en ganska knepig relation till stan. Ja, alltså knepig relation till mig själv först och främst. Vet du, för det var den där tiden där jag var så osäker på vad jag skulle ta vägen med livet och sådär. Mm. Så jag var ju ganska hopplös här på skolan. Jag åkte ju hem och skolka och sådär. Och det var inte så lyckat. Och så skulle jag vara ut på kvällen och försöka få tag i någon också som jag skulle gifta mig med. För det var mitt största projekt när jag kom hit. Ja, till stan. Ja. För att hitta någon att gifta sig med. Ja, för det fanns ingen, tänkte jag, i Munkfors-trakten. Nej. Gick det lättare här i Göteborg? Nej, det var lika hopplöst här faktiskt. Så du fick vänta ett tag till? Jag fick skicka efter en för Brasilien till slut. Ja, och där gick det bra. Jo, hittills har det ju faktiskt fungerat. Ja. Du, min morsa, hon älskar dig. Och det är någonting du gör med tanterna va, som gör att de blir alldeles tokiga. De är som tonårstjejer som möter Justin Bieber. Vad är det du har som gör att du får all den här kärleken? Men får inte du också det, tror du? Inte alls så mycket. Jag tror du får mer av min mamma än vad jag har fått hela mitt liv. Nej, inte riktigt. Ja, nej gud, alltså, det vet jag inte. Men det är ju roligt om man blir lite omtyckt. Det är ju inget fel. Mm. Så det får jag ju vara tacksam för. Men finns det någon baksida med det här kändisskapet, tycker du? Nej, det kan jag väl inte. Nej, alltså jag tycker nog att jag måste vara glad för det. Ja. Men är det klart, avundsjuka sådär som du stöter på? Jo, det kan det ju finnas. Men det är inte så noga det heller, tycker jag. Nej. Det får ju vara så. Det lider ju inte jag utav. Nej. Men jag tänker,